Fan gör du? Det regnar. Det är inget vatten där. Gör det. Yeah, jump in that water. Jag hämtar schampo. Kan du duscha här ute? Jag hämtar schampo. Okej, okay. Hämta schampo. Hämta schampo. Vilket är ditt schampo? Det vita där, tror jag. Det vita schampot. Det kan du. Conditioner. Conditioner. Tvål. Schampo. Här. Här, är ni med? 1, 2, 3. Kom på det, kom. Gå och duscha nu med bilen, kom också. Nej, det är moppe. This is perfectly normal. Du kan inte skölja håret i... Okej, gör det. Vad hade du fått visa det här för alla? Du sa lite tråkigt. Jag blir så ren. Ja, du är inte alls vit i håret liksom. Överhuvudtaget. Det ser jag ut. Alltså, se vad är grann.